Det här är Leif. Han har glasögon. Det fungerar för det mesta helt okej, tycker Leif. Även om det vore skönt att slippa oroa sig för att de ska gå sönder eller försvinna. Eftersom Leif är både närsynt och ålderssynt måste han ha dyra, progressiva glasögon. Leif tycker om att simma på torsdagsmorgnar. Och då fungerar det inte så bra, tycker Leif. Det har till och med gått så långt att Leif drar sig för att simma. För han tycker det är obehagligt när han inte ser någonting. Men Leif har en idé. Han har sett att det går att göra linsbyte hos Mimira. Och bli av med både ålderssynthet och alla andra synfel. Så nu har han bokat en undersökning hos Mimira. På undersökningen träffar Leif en optiker som ställer frågor om syn och synbehov. Optiken gör noggranna mätningar för att vara säker på att ett linsbyte kan göras utan onödiga risker. Allt ser så bra ut så Leif bokas in på en linsbytesoperation. På operationsdagen får han först smärtstillande ögondroppar. Läkaren som ska utföra operationen gör sin egen undersökning för att vara helt säker på att allt är okej med Leifs ögon. Operationen gör inte alls ont, tycker Leif. Sköterskorna ser till att han har det bra medan läkaren gör sitt. Sen får han vila sig en stund innan han tar en taxi hem. Redan dagen efter linsbytet slås Leif av hur bra han ser utan glasögon. Simningen får han dock stå över ett par veckor efter behandlingen för att undvika risk för ögoninfektion. Nu för tiden går Leif och simmar 3 månader i veckan. Och han njuter varje dag av att slippa fundera över var han lagt sina gamla glasögon.